Hej och välkommen till Radix Online. Som vi tidigare rapporterat om ska det byggas ett nytt fängelse i Kalmar län. Det innebär att kriminalvården behöver anställa flera hundra nya medarbetare. Alltså det finns ju såklart utmaningar men också möjligheter. Vi har en jättefin region. Finns det arbete så kommer ju folk att flytta hit. Vi blir en stor arbetsgivare här i regionen. Vi kommer behöva anställa 300-500 nya människor här de kommande 7-8 åren. Och det är många olika aktörer i samhället som letar folk. Den största utmaningen är att hitta tillräckligt många att anställa innan projektet står färdigt. Dock ska även häktet i Kalmar byggas ut, vilket kommer att hjälpa rekryteringen i längden. Det kommer bli en utmaning såklart. Nu kommer häktet stå klart 26. Så där kommer vi kunna börja och fylla på. Och anställa personal som är erfarna, flytta över personal för att sen liksom ha som en grogrund för anstalten då som slog klart 29.30. Det är klart att det är en utmaning. Samtidigt är det ju bra för oss, för jag menar det betyder fasta jobb i vår region och kriminalvården med de här nya lagarna och de här hårdare straffen kommer ha fullt sjå och fylla sina lokaler. Vi är ute i skolor, på mässor och försöker synas och informera så mycket som möjligt. Och det kommer ligga till grund för rekryteringen längre fram. I lördags hade Stortorget i Kalmar ett event för alla barn. Barnen kunde bland annat åka skridskor på rinken. Idag har vi ju barnens dag och då så har vi ju isprinsessan här som man kan träffa. För vi har julpyssel, man kan göra smällkarameller, man kan göra julkort. Sen nostalgiskt pyssel. Sen har vi ju isbanan såklart där man kan åka skridskor. De spelar bordshockey här borta och airhockey. Ja, så är det lite marknad och lekplats precis bredvid här. Så det är full aktivitet här på Stortorget. Detta var första året som man kunde vara med och uppleva dagen på Stortorget där man bland annat kunde få se och vara med om ett godisregn och även ett Lucia-tåg. Det är jättekul. Det är massa aktiviteter här. Många barn är ju här och har kul. Och det är full rulle. Det är verkligen jättekul att det är liv på det här stora torget. Det är även julgransförsäljning och UF här och rekoringen. Så att det är till för alla. Efter skördefesten brukar man säga att turistsäsongen tar slut. I Mellby på sydöstra Öland har däremot ett bed and breakfast länge arbetat för att förlänga säsongen genom att anordna pubkvällar under vintern. Och när vi startade den här puben så sa vi att vi ska göra något helt annorlunda. Men det här är en jordnära plats där enkla är vad vi är ute efter. Vi brukar börja efter skördefesten. Vi har en pub på skördefesten för att vara en del av den. Och sen kör vi igång i november. Sen tar vi lite ledigt runt jul och nyår. Sen öppnar vi upp igen i januari. Och då kör vi fram genom hela mars. Puben har alltid gått runt. Och tack vare att den går runt nu så är det ju för att boendet också är fullt. Agneta, hennes man Chris och deras två barn flyttade till Sverige från USA på grund av finanskrisen 2008. De gjorde ett bed and breakfast av Agnetas föräldragård och snart därefter inleddes initiativet med pubkvällar på lågsäsongen. The winter of 2010-2011 was our first pubs that we had in here. The perception of everybody is that you can't do anything outside of the summer season on Öland and we have been trying to change that. They keep asking and have meetings with people about what can we do to extend the season. And as Agneta said, it's not rocket science. If you want to extend the season, someone has to be open. You can't expect the tourists to show up and then be open. You have to be open and the tourists will come. We get a number of people that have come back in the summer even too, because they found it interesting here in the winter. Here I live at the edge of the world but I'm close to everything I need. Och nu över till vädret.
Efter ganska kraftiga vindar under gårdagen fortsätter det att vara mestadels mulet över länet. Men under dagen kan det komma att spricka upp under molntäcket. Det förväntas friska västervindar och temperaturen ligger runt 6 grader. Och under morgondagen har vi ett nytt nederbördsområde som tar sig in västerifrån och rör sig sedan vidare bort österöver. Det förväntas komma lite regn under eftermiddagen och temperaturen ligger mellan 3 och 4 grader. Och för er som undrar om vi kommer få en vit jul så kan jag berätta att det förmodligen kommer att snöa lite på lördag med några minusgrader. Så hoppet om en vit jul lever ännu lite till. Det var allt för oss för den här sändningen. Vi ses igen klockan 16.